Ja, jag kommer ju ut bra, gjorde jag. Alltså jag är fortfarande lite blöt om fötterna. Jag är blöt om fötterna, men inte om fötterna. Vad är du inte? Jag är blöt om fötterna. Alltså det går inte av. Och då stänger man av den. Hur stänger man av, Isak? Hur stänger jag av den då, Isak? Jag har inte hittat några filmer, det är det. Ja, nej. Hur stänger jag av den? Den rullar. Där kommer.